Jag trodde kanske att jag hade glömt bort det här gamet och att jag aldrig mer skulle köra det. Men jag har sett att det finns ett achievement här att vinna utan några power-ups. Så att jag tänkte att det kan bli en bra challenge att göra. Så vi kommer hoppa in i Game of Wing Rush och försöka vinna utan att ta upp några power-ups. Det kommer säkert inte bli lätt, men vi försöker ändå. Det började så fort jag hoppade in i gamet, så att här är vi då. Och inga power-ups som sagt. Så att jag ska försöka undvika dem. Men jag måste också vinna för att klara både challengen och få achievement. Och här ser vi någon som verkar kunna flyga elytra, va? Okej, det där var nära. Det var... Bro. Det var alldeles för nära. Men nu ligger jag trea. Det är inte bra. Inte bra. Alltså, det är två varv i alla fall. Så att det är någonting... Men igen! Hä? Skojar du? Och nu kommer han ikapp mig också. Bra. Jag borde dock kunna ta in lite här. Men hallå? XP, så. Titta, jag ligger förbi honom. Dock så är troligen ettan redan i mål. Kan komma två här i första varvet. Där är faktiskt ettan. Okej, jag är inte alls långt efter alltså. Jag är etta helt plötsligt. Okej. Och här varvar vi någon också. Men nu gäller det att hålla den här placeringen också. Det kommer inte att vara lätt, tror jag. Det är nästan svårt att dodga de här power-upsen. Alltså, jag kan ju gärna klara mig utan dem, men det är svårt att liksom undvika det. Jag får inte ta upp en enda. Jag får heller inte krascha. För om jag tar upp en power-up, då är det kört. Men vi har ganska bra försprång här, tror jag. Vi håller också på att varva typ tre personer nu. Nu skjuter någon pilar efter mig. Kan flyga här uppe, varför inte? Det gäller liksom att hela tiden försöka hitta en väg där man kan flyga igenom. Men vi klarade det. Och vi fick det här, den här achievementen här. Men eftersom det där gick rätt så snabbt så tänker jag att vi kör en till. Den här gången med power-ups. Jag tror det finns ett till achievement. Man ska försöka döda någon. Man ska få tre kills i ett game. Och där fick vi ett till achievement. What? 200 miles per hour. Men som sagt så finns det ett achievement där man ska klara att döda tre personer i ett game. Men just nu ligger jag etta, så det är svårt att döda någon. Om man kan döda folk med typ så här laser eller pilar eller så. Och vi har redan fått två achievements den här videon, så att kanske kan bli vi. Vänta nu, nu åker jag. Åh, herregud. Kanske kan bli att vi får tre achievements. Jag har också en sån här lightning stick, så att nu blir någon blixtrad. Men jag är tvåa nu. Det är bra. Kanske kan jag trappa någon här. Jag tror jag trappade någon. Den exploderar i alla fall. Jag vill ha pilar eller laser. Yes. Yes. Det kommer dock vara väldigt svårt. Okej, vi gör så här. Vi väntar in dem. Väntar in folk. Väntar in dig. Så. Nu så. Och jag tror jag träffa. Och jag träffa. Nej! Såg ut som att jag träffade första, men jag tror inte det. Okej, nu har vi pilar, men... Ja. Där är det. Skjut. Nu är det ravin igen. Så där har vi första power-upen. Kan vi få något att skjuta med? En lightning stick. Hjälper oss inte riktigt, för jag tror inte det räknas som en kill. Yes! Laser. Du. Du blir min target. Den gröna personen. Oh! Vilket skott! What? Okej, vi har en kill i alla fall. Tänker låta röd swisha förbi mig här.
Nej, nej, nej. Okej, bra. Nu har vi massa framför oss. Nej men, bro. Kom igen, laser. Nu ligger jag fyra också. Laser, laser, laser. Okej, okej. Laser, vi har en kill. Vi behöver bara två till. Som är typ... Aj! Försöker döda mig här. Okej, okej. Nu hoppas vi på pilar eller laser. Nej, inte blind sak. Inte anvil head. Ge mig en power up. Så, tack. Inte bomb. I och för sig, man kan ju få kills där också, men inte lika stor chans. Jag tror dock att ettan redan har gått i mål. Ja, där gick den i mål. Nej. Bro. Jag tänker göra så här. Jag vet att det är fel väg, men... Jag bryr mig inte. Men åh... Åh, jag fick en kill! Med TNT'n! Jag fick det! Kolla! Där har vi achievementet. Så det här blir nog en ganska kort video, men ni fick i alla fall se två challenges i samma video. Och vi klarar av tre hela achievements. Så tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att lämna like och prenumerera, så ses vi i en annan video. Ha det bra så länge, hejdå!